Hey, Diasma Aziz Kai Kai, i dag så ska vi köra Ronaldo Kick and Run. Det är ett jättebra spel. Nu är han i Paris. Först var han i Brasilien. Han är en spelare från Real Madrid och har bara på sig Nike-kläder. För han är sponsrad av Nike. Det här är mitt bästa rekord. Så, nu kör vi. Ja, när man kan göra mål. Men när man ska göra mål är det bara att trycka på skärmen. Där ser vi ett mål. Så här trycker man. Oh, dåliga utmaningen är bench. Oh, jag fick gul kort. Är det här skölden eller? Oh, hoppas jag har en guldbiljett. Nej. Vi kör igen. Jag är jättebra på att göra mål. Jag missar hålet alltså. Ja, just det. Varje 10 mål så får du en ny score multiplier. Fast inte score multiplier. Goal multiplier menar jag. Men va? Jag fick guldkort för ingenting. Undrar varför. Det var från trapporna va? Vad bra jag är. Oh, men då kör vi den sista. Först måste jag göra det här straffläggningen. Så, nu kör vi den sista. Men
Men det är jättekonstigt att det finns mattor på vägen. Ja, den här älskar jag. Vad bra jag är. Jag fick bara gult kort från en bil. Okej, men då säger vi hej då och jag vill bara säga att ni har kollat bra idag. Att inte ha retat, att inte ha buat. Så vi ses på nästa video. Hej då!